om det i alla fall. Både på att titta på Bempa. Ja, hoppsan, här smäller det på Mikael Persson. Och jag vet inte om det var en kollision det där bara, för han var inte med på det och han är, det ser otäckt ut tyvärr. Herndal är det som kollision. Dera med Pettersson. Det var en knock faktiskt tyvärr. Ja, tråkigt. Otäckt. Ja. Och Herndal tas om hand också av både Rättvik-spelare och lagkamrater. Jag tror inte han alls hade någon avsikt att göra någonting tokigt.